Jag gjorde nyligen en video där jag berättade om min syn på musikvärlden. Ifall jag missat så finns länk i beskrivningen. Idag så tänkte jag däremot djupdyka i musikvärlden. Alla vet ju att det förekommer plagiat och sånt ibland i musik. Har de gjort det medvetet eller omedvetet? Jag har inte en aning. Men ni ska i alla fall få några exempel på musik som har plagierats. Kommer ni ihåg Silverland med Roger Pontare? Inte? Det är den här låten. Bortom horisontens rand finns en väg, finns ett land. Månen lyser där jag går, silverblank i mitt spår. Oh, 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 silver i mitt spår. Jag tycker att jag känner igen melodin. Var kan jag ha hört den förut? Jag visste det. Roger Pontares stora idoler är Queen. Ni har säkert hört Fula gubbar med Magnus Uggla. Hej, hej stampar, fula gubbar. Vi borde bjuda upp någon annanstans. Hej, hej stampar, gamla gubbar. Varför inte pröva mogen dans? Den låten måste ni skrivit helt själv. Den kan ju inte vara plagiat. Eller... Bravo Magnus. Du är så duktig. Björnes magasin blir alldeles likt igen. Det är bara en ful gubbe med en ful dräkt. Kommer ni ihåg Dr. Bombay? Den här snubben som påstår sig vara från Indien fast han egentligen är svensk. Han var väldigt stor i slutet på 90-talet. Jag vet inte om det här anses som plagiat. Men om ni lyssnar noga på Dr. Bombays sångröst så märker ni att han sjunger på ett speciellt sätt. Och just den här sångrösten, inspirationen till den fick han från en film med Peter Sellers som heter The Party. Han hämtade inspirationen från Buddy Nam Nam-scenen. Buddy Nam Nam. Buddy Nam Nam. Buddy Nam Nam. Buddy Nam Nam. That's right. Go on. That were four. Go on. Two. I'll give you another one. Having a birdie num-nums. Så där har ni. Har ni hört Don't Look Back in Anger med Oasis? Jag tycker att själva pianointrot påminner om en låt. Slip inside. Hänger du inte med? Okej, vi tar det en gång till. Varifrån kan jag ha hört det? Imagine there's no heaven. Ja. John Lennon. Imagine. Det är inte helt oväntat med tanke på att Oasis älskar John Lennon, de älskar Beatles. Så att det är inte helt oväntat. Jag förmodar att du har hört Mercy med Duffy. Om inte så kan jag spela låten för dig. Men lyssna väldigt noga på bakgrundsmusiken. Kan du gissa vilken låt hon har plagierat?
inte. Okej, okay. Vi tar en gång till så att du får tänka en stund till. Har du fortfarande inte kommit på vilken låt hon har tagit? Okej, okay. Det är den här låten. Och sen så har vi förstås Enrique Iglesias. Jag vet inte om han har plagierat någon låt, men grejen är att han anses vara en väldigt bra sångare. Men sanningen är att det är han absolut inte. Tror du inte? Var nu beredd på att skruva ner volymen, för det här är Enrique Iglesias riktiga sångröst. All I need is a rhythm divine. Lost in the music, your heart will be mine. All I need is a look in your eyes. Viva la musica, say you'll be mine. Oh, fy fan. Han kan ju fan inte sjunga för 5 öre. Herregud alltså. Mina öron blir alldeles sig själva igen efter det där. Det finns ganska många låtar som har trällat i Melodifestivalen som anses vara plagiat. Jag ska ge er 2 exempel. Den första låten är Bye Bye med Barbados. Lyssna noga på refrängen. Who's gonna turn you on when I'm gone? Who's gonna start you up when you stop? When I'm not longer there? I've had enough, I'm out of here. Who's gonna wait for me? Jag tycker att den påminner lite grann om den här låten. Och sen så har vi förstås The Ark, The Worrying Kind. Och den är ganska lik den här låten. Jag tror att de flesta av er har hört Åka pendeltåg med Markoolio. Och jag tror också att de flesta av er känner till att det inte är hans låt från början. Det är egentligen den här låten. Tänka sig.
Är det verkligen så svårt att göra egen musik från grunden och botten? Är det verkligen det? Det verkar fan så. Och sen så finns en till låt med Magnus Uggla som egentligen inte är hans. Det här är originallåten. Look at them using body language, wild things. City jets making a connection. Sånt är livet med Anita Lindblom. Sånt är livet, sånt är livet, så mycket falskhet mot det här. Det är inte hennes låt egentligen. Nu blir det allt förvånad va? Det finns hur många exempel som helst på låtar som har plagierats eller samplats eller bara rakt av kopierats. För att den här videon inte ska bli alltför utdragen så tackar jag för mig. Men jag ska ge er ett sista exempel på en låt som har plagierats. En fucking joy. As I walk through the valley where I harvest my grain, I take a look at my wife and realize she's very plain. But that's just perfect for an Amish like me. You wanna tell me what this is all about? As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is spend